Välkomna till min skola, dansare. Superkända ballettdansaren Mindy Åkland. I egen hög person. Vad är du i San Pedro? Borde inte du vara i Hollywood med de andra kändisarna? Nej, jag skänker hellre dansens gåva till min hemstad. Wow, en tvättäkta kändis. Ohlala, ni fattar jag varför alla i San Pedro dansar ballett. Ni kommer få jobba hårt. Ballett är ingen lek. Vi kom inte hit för att lära oss att dansa. Vi behöver ställa några frågor. Absolut, men vi ska träna ballett under tiden. Upp på tårna. Alltså, vi behöver bara lite information. Upp på tårna! Smärta! Smärta! Ska ju inte gå på tårna, jag! Har du träffat någon dagländare, mina? Carl San Pedro! Självklart, han var här senast i morse. Och nu blir det! Hade han med sig någon receptbok? När jag tänker på det, hade han en rektangulär sak under skjortan? Det kanske! Vet du var han gick? Nej, men han sa att han byggde upp en aptit. Aramis! Aj! Vart skulle en dagländare gå för att äta något gott, yo? Stå kvar på tårna! Jag tror jag vet var! Åh, finito! Bra gjort! Det här enkla stället har serverat goda mackor i åratal. Carl är inte här. Då sticker vi, för jag mår illa av den där träpanelen. Vi tar något att äta först. Alltså, vi vill ju äta på någon fin restaurang, yo. Den här är fin. De slår in mackorna i papper. 5 magsmältare, tack. Oh, det låter inte nyttigt. Kan den verkligen få magen att smälta? Den bara kallas så. Allt eller inget. Åh, jättegott. Tomaten. Vad är det som händer? Det är magarna. Det är magsmältarna. Det borde jag fattat. Magen har visst magsmälts. Hörrni, kolla! Fler fotspår. Senap! På Titans! Han kan inte hunnit långt! Det verkar som spåren leder in på Sjöfartsmuseet. Jag sa ju att jag är varken intresserad av någon sjöfart eller något museum! Men är du intresserad av ett slagskepp? Du sa aldrig att det var ett museum för slagskepp! Vi älskar slagskepp! Och jag är kapten! Jar, har, har! Allemann på däck! Planen kommer! Rabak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 ! Kapang! Kapang! Det här är mycket bättre än de där dyra nöjesfälten! Alltså, jag trodde San Pedro var utrist! Men här skulle man kunna stanna i flera timmar! Men tyvärr har vi inte hittat Carl San Pedro än! Vänner! Han lämnar precis presentboden! Du kan inte gömma dig i de där lastcontainrarna för alltid, grabben! Bara ge oss receptboken nu! Våra krafter är inget för en daglönare! Vi har fortfarande en kraft kvar. Pedros krafter! Titans, upp på tårna! Och saté! Magsmältare! Sjöfartssmält!